Och välkomna till Tulte Gaming. Oh yeah. Idag blir det, vad heter den? Sun Meltdown. Jag måste kolla i boken som låg här. Men jag tror de bara heter Meltdown, va? Winter Meltdown. Winter Meltdown. Det sa att solen har blivit asarg. Och han gillar inte vintern, så att han ska bränna sönder den här skiten. Okej. Det var lite coola huvuden som är här på pålarna, som är Twitter och YouTube. Ja, de gillar jag. Ja, måste jag komma ihåg att det finns sånt. Du ska ju föreställa en Twitter-logga och en YouTube-logga. Ja, exakt. Men ja, det var coolt ändå. Ta bort det och se vilket huvud det är egentligen. Var den helt? Nej, det gick inte. Nej, just det, jag är ju Adventure Mode, eller? Nej, det är inte alls det. Jag tror kanske att du hade kunnat pickblockat den, kanske. Ja, skull, facing up. No, okej, okay. No drop falls, jag vet inte vad det är. Skitsamma, vi kör! Ja, nu jäklar. Pellup! Just det. Nu är vi... Åh, det är sol! Hur är det här? Det är Sims. Ja, det är Sims. Åh, nu kommer det solstrålar från himlen. Och vi ska akta oss. Melt! Vad håller jag i? Winter Wand. Vad gör den? Ja du, vad gör den egentligen? Knockback. Jaha, vi ska slå varandra kanske. Ja. Ja, oj, oj. Jag måste sänka, sänka ljudet, märkte jag. Jag kan tänka mig det. Hör du? Du fick en sån där på dig, va? Ja, men jag förlorar ingen liv. Okej. Okay. Då ser vi hur många sekunder vi har klarat oss också. Det kanske blir hål här. Här nere sen. Och sen kommer vi ramla igenom, typ. Aha! Ska jag säga att det... Ja, det är ingen server det här, liksom. Det är våran server, det är våran... vad heter det? Realm! Precis, det är den karta man laddar ner. Ja, och länken finns i beskrivningen! Jajamän! Om ni vill lägga in det på er egen Realm! Åh, fy fan! Bra, det är knockback 1 bara, men flyger som fasen. Jag måste sänka. Wow! Så, det här går inte. Jäklar vad det sprängs. Ja! Wow! Ja, det lär ju vara att att det är någonting under, att det är typ void under isen sen. Ja, absolut. Och sen där var du, ja. Där och där. Fan, kommer jag upp här då? Nej. Man tar ingen skada för man har ju regeneration hela tiden. Ah, och resistans. Vad trevligt det vart. Ja, visst blev det. Ja, när jag hör någonting. Det är jättefina solstrålar för övrigt. Ja, det är det. Vad är det för strålarna? Är det eld? Jag vet faktiskt inte. Är det som typ såna som blazarna skjuter? Nej. Nej, jag tror det är vanlig eld som är liksom uppe på. Kom inte upp någonstans av this! Nej! Jag höll också på att ramla ner där. Gick bra! Kom du? Jag lever! Nej, nu lever jag inte längre. Är du döende nu? Nej! Oj, kolla F3 på Y. Koordinaten. Så ser du. Åh, jävlar! Vi är jättelångt ner. Ja, det är vi. Och det här är vatten. Jag tror man dör när man laddar i vatten, va? Eller? Det gör man nog. Nu börjar det bli jättefarligt här. Ska du få din gamla torsk? Torskläpp! Där är samma man! Nej! Slå upp mig då! Nej, det är du! Nej! Something has been eliminated! Skönt! Det är i vattnet! Ska vi prova en till, eller? Ja, det måste du göra. Ja, det måste vi göra. Måste vi få revansch? Det är det bästa hela kartan, tycker jag. Ja. Sweltering fun. Ett trollsol. Ja. Kan man hoppa ut här på sidan, eller är det såna osynliga... Det är nog, ja, det är osynligt. Barrier här. Mm. Ja, det var det. Jag vet inte om det här hjälper någonting. Nej, inte ett skit. Fast ifall du är i hålet där och det blir hål mer så... Ja, så att jag... Wow! Jag flög! Så att du fastnade nere, ja. Ja, precis. Eller jag. Ja, för det är inte jag som fastnade ifall... Ja, jag är tjej. Nu får du... Sol på mig. Oj. Sol inne, sol... Nej, sol ute, sol inne! Sol... Brun... Brun inne, sol i sinne är det väl? Ja, så kanske jag. Ja. Vill du sitta på min... Meltdown-pinne? Meltdown-pinne? Är du en stune? Ja, det är det nog. Jag så. Tänkte, är inte det... Jag får mig inte Nile sitter eller någonting också, han säger. Sol ute, sol inne... Nej, kanske inte är det. Nej, för det är han... De ska ju åka på semester och de skulle ju åka någonstans.
Och sen hade han sönder någonting, så hade de inte råd att åka. Ah. Då köper han en sån här sollampa till hans fru istället. Ja, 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 just det. Och så står det... Sur sommar. Ja, precis. Vad står det? Det står sol inne... Nej, brun inne, sol i sinne. Sol i sinne, just det. Ja, jag är efter dig. Jo, men det är väl när de är på det där typ arbetsförmedlingen och Håkan skölper allting där inne. Eller resebyrå där. Resebyrå, precis. Och så skölper Håkan alltihopa där inne. Ja. Och då gick semesterkassan åt Fanders. Det var han som gjorde att de fick åka där i fart, ja. Kan du försöka slå mig? Det gör du också i och för sig, men... Ja, det... Ah! Du kan inte ta mig längre! Nu börjar det bli vattenpölar här och där, tror jag. Ja! Varför är du här uppe? Nej, jag kom inte upp där. Vad fan, är det sprängsäkert här? Jag kom inte upp där. Vad kan jag göra? Kroppa ner ett hål och drukna! Jag kan inte komma upp där. Jag känner mig smart som står här faktiskt. Ja. Jag kan inte göra... Jag kan inte göra ett skit. Åh. Jag vill inte do... Ja, jag kommer. Jag vill doda dig. Ja, jag ska doda dig. Doda, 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 doda dig. Doda, doda dig, doda, doda dig. Åh, oh, jäklar. Nej! Ja! Jag lalla! Du lalla ner. Vet du vad jag är lite sugen på att göra? Nej. Jag är lite sugen på att... bara titta runt lite här. Jaha. Är vi... Nej, vi inte... Vart är det där stället? Det var väl på minus 18 000 någonstans. Oj, 18 000? Eller 1800 kanske, va? Jag kan titta om det är någon på 1800. Ja. Jag ville titta lite där nämligen. Ja. Så. Jag förstår det. För du kan, om du trycker på knappen så då startar väl det där? Ja, det borde du göra. Jag kanske kan... göra någonting här borta. Ja, 1800 fanns det ingenting på. Du är... Här var du, ja! Åh, oh, jag har en idé. Ja, det, för det här är ju ändå en sol, liksom. Ja! Ja! Just det. Tänkte jag. En klassisk griefing. Ja, precis. Nej, jag tänkte vi kanske kunde hoppa till något annat istället. Så... Ja, det kan vi absolut göra. Ja, för nu har vi tittat på den här. Jag bara vill se solen. Ja, vi ska bara... Ringa till för... Så den dör. Ja, exakt. Gör lite så här. Så upp. Så, ja. Mm. Jag tror inte Fires brände på. Mäh! Vad tråkigt. Är inte slash game rule... Fire spread on, är det? Jag vet inte. Brinner det i alla fall. Jag har aldrig ändrat den. Hej då solen. Åh, titta. Det vart rätt coolt ändå. Ja. Det vart fint sprängt. Ja, det blev det. Jag är nöjd. Är det... Ja, men vi kan hoppa till något annat. Ja, det kan vi göra. Vi ses alldeles strax. Fint. Sådär, då är vi tillbaka. Hej! Då har vi hittat en Agario-server här. Ja, jätteudda. Och vi bjöd in er på Twitter och Instagram. Precis. Så det är några tittare här bland annat. Vi har ju då Claudia som var först in någon sekund efter jag skrivit det på Twitter. Ja, hon var jättesnabb. Ja, henne träffade jag. Hon gick fram i kön flera gånger på TubeCon faktiskt. Aha. Ja. Och där är det du som är, nej, det är inte du som är stor. Det är Miken. Ja, han är ju jättestor. Men den var inne för, när vi var inne först, va? Ja, precis. Den var inne innan vi loggade in. Ja. A wild Martin has appeared. Nu är vi... Fan, vi är ganska många nu. Ja, vi börjar bli ett par stycken. Ja, Martin AIK 02, det var bra namn. Är det någon som hette så? Ja. A wild dong! Dung! Dung! Ja, men det är Agario i alla fall. Man äter pluppar och sen äter man andra spelare. Ja, precis. Om man kan. Nu ska vi se om jag kan ta den där. Jag har inte lyckats äta någon än och jag har inte vågat tryckt på mellanslag ifall man delar sig då. Nej, det är bara med ditt fiskespö. Ja, man kan bara skjuta ut massa, inte yeah! dela sig. Ja, du skjuter ut dig själv, ja. Ja, men att man delar sig på mitten. Ja, man skjuter ut sig själv rakt fram, tror jag. Ja, så här pluttar, ja. Oj, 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 det där var inte men bra. Men i Agario så kan man ju dela på sig i mitten i två. Ja. Är det inte den man åker in i sån här taggiga? Nej, man kan dela sig också för att liksom rädda sig om man håller på att bli uppäten. Yes!
Och vem är det där då? Claudia, nu jäkla Claudia, ska jag ta upp dig. Var de pro eller? Nu kommer jag Claudia! Det här, nu hinner du bli stor där va? 63, jag är 70. Och nej Claudia! Ja. Och, nej, du åt inte upp henne eller? Nej, jag drar. Ja, okay. Hon är större än mig nu tror jag snart. Jag har lite svårt att äta vissa pluppar. Svårt att äta kex. Jag tror att nu... kex! Nu ligger jag på 69. Ja, jag sjunker. Varför sjunker jag för? I Agario i alla fall så tappar man om man inte äter någonting. Ah. Man måste äta konstant. Ja, det är nog det. Och jag kan inte äta små pluppar nu heller. Kan du inte? Nej! Ja, det är en sån där grej. Alltså, som fick jag med så oh. Fick jag vänta lite stund. Sen kunde jag göra det igen. Okej. Okay. Okej. Okay. Någon som hoppar här med sin häst. Jag vet inte vad. Dig vill jag äta. Kan jag göra det? Springer du runt med en häst och hoppar? Ja. Skills. Skills. Nam! Jag fick dig! Åt upp en person. Jajamän. Nu är jag skitstor här. Jag är på andra plats. Åh jäklar. Nej! Vad hände där? Börjar om eller? Nej. Du försvann ifrån listan. Nej! Jag blev jätteliten. Du är på 10 nu. Jag blev jätteliten igen. Och han som var jättestor, han försvann också. Och jag kan inte äta någonting. Jag kör om här. Ska vi se. Du kanske var DC-ad. While you was exam appeared. Ja, jag hoppas det i alla fall att jag appearade. Nu borde jag kunna äta igen. Så, ja. Det var en bugg helt enkelt. Aha. Nu är det väldigt mycket lag för nu är det skitmånga inne. Så här mycket rykter inte förut. Nej, inte direkt när vi loggade in. Nej. Jag tror, det har nog kanske aldrig varit så många spelare på den här servern. Nej. Inte äta mig. Nej, så det här rekommenderar jag inte med så här många kanske. Nej, men med några stycken. Mm. Och sen kanske det hjälper om man är i samma land som servern är i. Ja, kanske. Eller det känns som att det är Seth Bling som har gjort det här. Alltså. Ja, det här är ju typ en sån grej han skulle kunna hitta på. Ja, det här kanske gjort med command blocks bara. Ja, det tror jag. Det här tror jag inte är något plugins eller något. Nej, fast det försöker stå när de appearar där nere står det ju. Ja, men det går nog också att göra med command blocks. Slash help. Jo, men det är plugins. Är det då? För att det här skulle ju annars vara lite rolig grej att ha på en realm. Ja, absolut. Och då tror jag att det skulle vara mycket, mycket mer lagfritt. Ja, garanterat. Fast man kan inte vara så här många på en realm. Nej, nej, 10 kan man vara. Kan man äta varandra här med? Ja, det kan man! Ja! Ja! Men det är ingen är nära mig. Nu. Kom och så ska jag äta upp er. Och det är inte åt det hållet som jag vill åka åt. Blå hit på, ska jag ta upp dig! Nej, skit i det. Kommer. Vem är det? Rasse the Gamer. Jag Rasse. Är här. Kan jag ta upp den där? Alexandra. Alexandro. Alexandro? Alessandro! Alessandro! Jag får inte äta någonting. Ska jag ta upp din häst? Jag ska ta upp... Nej! Inte mig! Ät inte upp mig! Den åt upp mig. Nu blir jag liten igen. Var det jag åt upp? Var det du som åt upp mig? Jag åt upp en spelare precis nu. En nyfödd spelare. Men det var inte jag. Nej. Jag var ganska stor. Jäklar, Craft Pro har kommit i fatt här. Ja, du ligger först i alla fall. Ja, men jag spelade ju ett par minuter innan de ens loggade in. Ja, det är sant. Och nu är 2 poäng emellan. Men du äter inte upp alla heller som kommer ut, va? För det är väldigt mycket lag här. Alla personer, ja, eller spelare. Pluppar. Nej, jag har bara ätit en spelare. Pluppar menar jag. Nej, jag får inte i mig dem. Nej, okej. Okay. Jag åker över dem, men det händer ingenting. Nu kommer den där exen också. Mm, hej du exen. Mm, hej du. Är du här och ska förstöra för oss nu? Ja, det är klart. Mistofflan! Det var bra namn. Nej, ska jag äta! Det var ganska bra nick faktiskt. A wild mystofflan är väl. Theo! Väldigt bra FPS här. Theo! Åt jag upp Theo? Det kanske jag gjorde. Ja. Ja, jag åt upp någon! Nam. Där är du, jag ser dig. Det är du. Ja, jag är bakom dig. Är du? Ja. Där är du. Nej, jag blir jagad av någon! Ät upp den! Jag jagar den, jag drar den mot dig. Så kan du äta upp den. Där. Jag vet inte hur man... Fan, jag skulle vilja dela på mig. Ah, fan, det är så mycket lag så den kommer ju fatt mig. I fatt? Hej då!
Och jag vill äta någon. Ät upp den som är bakom mig, rätta mig softies! Ju mindre man är, desto snabbare är man ju, så jag hinner ju inte ifatta er. Nej. Jocke Pocke 04. Korvkiosk. Ja, det här var... Det dog en häst. Mitt framför mina öjer. Jävlar vad stor du är! Ja, det var vad det har varit. Ja, fast på magen. Ja, det är sant. Kan man, om man skjuter ut mig själv här då? Nej. Hör du plutte liten istället? Ja, nu flyger de fram. Nu måste jag plocka upp mig själv. Ja, precis. Alltså, kommer inte gå för att lagga i så mycket. Jo, där. Där tar vi upp lite svarta huvuden. Jag har inte fått ett endaste sånt där huvud. Kan jag äta upp det svarta huvudet? Kan man köra F5? Ja, det kan man. En magmakub, tror jag. Är det där de där huvudena? Ja, jag tror det. Det här var ju trevligt. Vi fick med ganska många på servern i alla fall. Men... Absolut. Och jävlar vad ploppar in fortfarande. Jag fick inte äta upp huvudena nu heller. Väldigt klent just här där jag är med pluppar. Kan jag äta upp hästarna? Där fick jag en, tror jag. 7000 poäng om man äter upp en häst. Jag vill ju se liksom att det står att you ate någon. Ja, precis. Och sen namnet. Ja. På vem man åt upp. Precis. Alla går fram och försöker slå min kub. Fist me daddy. Nej! Ja, mystofflan som sa det. Mystofflan låter inte så mysig. Det är ett PewDiePie-fan. Är det? Ja, det är hans grej. Aha. Mystofflan eller det där med daddy? Det med daddy. Så okay. Att mystofflan är ett PewDiePie-fan. Mm-hmm, I see. Det är två som heter det. Vi har Mysan och Mystofflan här inne. Det är säkert släkt. Ja, de är släkt på samma förnamn. Ja. Ja, men den där vill jag äta. Kom till mig! Det är två som har gått om mig här. Dyngan och Craftbro. Daven! Nam! Åh, jävlar vad stor jag blev! Nu drar jag. Åh, jäklar! Där hoppar du också upp över mig, ja. Jajamän! Nu kan jag äta upp alla för fan. Åt du upp en spelare? Ja! Aha! Jag började äta upp en nyfödd, det är det enda. En nyfödd? Ja, nyföding. Det går jättesakta. Ja, ja. Craftpro, vart är du då som fiskar äta upp dig? Ja. Nej, Mistofflan! Du leder! Åh, jäklar! De kommer ju nyss in ju. Jaha! Hur kunde det gå så fort? Ja, det undrar jag också. Vart fan tog min häst vägen? Nej! Switch servers? Nej! Någon vann. Okej. Okay. Jag tror någon vann. Ska vi testa igen? Jaha, här var det en lobby ju. Jaså? Jag är ingen lobby. Ah! Titta där, ja. Vad är det här? Ska se, det här, så här var det inte när vi hoppade in. Right click. Skyblock! Creature. Alla är Steve här. Du, utom du. Ja, inte för mig. Eller ja, det var den hela krunga med Stevia. Och sen, ja. Men jag tror att det vi kom in på, här är Agar. 250. Vi, kom, alltså, vi hade adressen till Agar-servern, fast det finns massa annat på den här också. Okej, okay, I see. Okay, så okay. Vi liksom direkt connectade till Agario-grejen. Ja, precis. Den jag länkade ut var direkt till den. Mm. Men jag tror att vi har spelat in så det räcker faktiskt. Ja, vi har ju 10 minuter på den här och sen på den andra kommer jag inte ihåg hur mycket det var faktiskt. Nej. Men jag har aldrig testat Agario i Minecraft förut. Jag har 2 FPS. Ja, nu har vi gjort det. Har du 2 FPS? Ja, det står det var någon som skrev det. Nej, vad fan! Tackare. Ja, det här kan ni testa. Ifall ni vill köra lite Agario. Men jag rekommenderar nog kanske att inte tweeta ut ifall ni är mycket följare. Ja, då blir det så här. Ja. Nej, nu ramlade jag ner! Är du? Hoppa på hästen då! Ja, du är där inne. Jag står kvar i lobbyn och glor. Ejected. Det fanns parkour här också. Jag får inte gå in i min häst! Vart du ejectad? Nu dog min häst. I kuben. Det var någon som snodde min kub här! Daven. Okej. Okay. Ja, jag får springa runt här. Men om ni gillar den här videon så kan ni alltid tumma upp den. Absolut, det får ni jättegärna göra. Och lägga en liten kommentar också. Imorgon blir det lite längre video. Nu har vi spelat in 2 korta. Ja, imorgon då blir det precis som vanligt. Who's you daddy? Och sen det här blir lite kort. Fast ni fick ändå 2 minigames.
Ja, exakt. Som, och jag har inte testat någon av dem. Nej, precis. Ja, men då ses vi imorgon. Jajamän. Hej då! Vi har